Jag är redo att ta an allt som den här programserien innebär. Ja, jag har ju en nagel av. Den kallar jag för The Ass Blaster. Vi spelade in ett sånt här avsnitt för typ några månader sedan, nej veckor sedan. Jag lägger mitt bajs i parkeringen med servett över. Och ni verkar tycka det var skitkul och idag är vi här med ett till avsnitt. Och då ska vi prata om toxic beteende. Ni är från och med dagens avsnitt väldigt välkomna att titta på Camgirls. Ni har skickat in toxic beteenden som antingen ni gör eller som mina vänner gör eller folk i närhet till min Instagram. Och då ska vi bara diskutera lite grann om toxic shit. Ja. Och ge er våra åsikter och opinioner. Har du något som du vet att du gör som är toxic? Snälla, säg att du har någonting. Jag tror det, men jag förtrycker det, för jag vill bara tro att jag är en bra människa. Jag älskar! Älskar! Att provocera. När jag bråkar med någon, att liksom bara bränna på lite extra. Jag vet vem som osäker är. Släng in det i elden. Oh my god, du är en hemsk människa. Du är en hemsk människa, förstår du det? Menar du att om du och jag kommer bråka så kommer du attack me with my insecurities? Jag kommer göra. Så att även fast det är jag som egentligen är elak så kommer jag få dig att känna dig som bajs. På tal om att här, bråka med folk och på tal om att det spåret vi är inne på som är kanske mitt lilla toxic beteende. Jag tar väldigt sällan upp saker och ting, men när jag väl tar upp det så tar jag upp allt som jag inte tagit upp innan. Och bara, vet du vad? And another thing. Och så sa du det här, och så sa du det här. Och jag tog inte upp det för jag är en bra människa, men så sa du det här och så sa... Vet du fucking vad? Jag är exakt likadan. Det var det jag menar med att jag kommer på dig och känner dig som bajs. När någonting börjar gå mig på nerverna, då tänker jag så här, fast jag kan ta, alltså så här, det är lugnt, exakt, inte det är lugnt. Men jag behåller det inom mig. Jag kommer ihåg. Jag lägger fram det så här. Ja, jag har känt så här. Det här har du gjort som fick mig att känna så. Det där fick mig att känna så. Ja. Där fick mig också att göra. Alltså jag blev jätteledsen, men jag tog det för att jag älskar dig. Och jag tar inte upp saker och ting för att jag försöker verkligen inte starta bråk. Men nu har vi kommit till den punkten att jag känner att jag kan inte svälja saker och ting mer. Bla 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 bla. Vi är lite toxic när det kommer till det. Ja, verkligen. För att säga, ska man släppa någonting så måste man släppa det och inte använda det mot någon annan en månad senare. Nej, det är fan toxic. Vadå? Oh my god. Jag blir arg bara tänka på det här. Jag blir fuming. Alltså jag sitter och... Ni vet om man har en riktigt bra historia att berätta. En sån som man vet att alla kommer reagera på. Och när man har kommit till the final part så kommer någon in och tar över och berättar slutet. Fy fan! Alltså snälla, det här är det fucking värsta jag vet. Speciellt när det typ är ett skämt som man har berättat till en person när man bara har varit två, och sen är man i större sällskap och man ska dra skämtet igen. Och så kommer den andra personen precis i slutet, tar the fame, the credit, the laughs, everything. Jag kände en som alltid, alltså såhär, hon... Vi berättade liksom, om man sa skämt till henne, när man sen sa det i större grupp, hon var så alltid den. Eller, alltså typ om jag säger, alltså om vi står tre, du, jag, hon, så säger jag det här skämtet, men du hör inte riktigt. Då säger hon exakt samma skämt, bara, alltså, oh bara repetera skämtet. Men grejen är att hon var typ helt omedveten om att hon gjorde det så länge. Alltså hon typ kopplade inte. Att hon inte visste om. Det är den största lögnen jag hörde i mitt liv. Lögnerska, är det jag säger. Ja, det där är fan elakt, men är det toxic? Det är bara ett jävligt tråkigt beteende. Jag tror inte det är toxic, det är mer så här, vet ni vad, ni förtjänar en spark i röven. Min familj har inte ens... Jag tror inte mina känslor. Jag är en känslomänniska och jag känner starkt, men det betyder inte att man kan vifta bort mina känslor. Det är alltid... Du är lite väl överkänslig nu. Eller så bara ignorerar de vad jag säger. Den enda gången de inte gör det är om min syster säger att hon håller med. Då blir det helt plötsligt mer okej, för hon är mindre dramatisk och en mindre känslig person. Säger jag. Vet du vad, det här är som, det är också ett så fucking toxic beteende, men det är också kanske mer, det är kanske inte ett beteende utan mer bara en otroligt
onajs sak att säga. Att kalla någon jobbig. Det är typ samma sak som det här att det fuckar hela ens mode i hur man är, hur man beter sig, vad man tar upp, hur och man också säger. Hur man känner om sina egna känslor och sina egna mål. Alltså att man blir såhär, man kommer inte förminska sig själv. Är jag, va? Dina känslor är for real även fast din familj är a pile of shit. Ja, och grej. Ja. Jag har gjort detta hela mitt liv. Jag centrerar mig själv och älskar uppmärksamhet. När jag var mindre, 12 år, så fejkade jag en depression en hel sommar för att jag ville stå i centrum i familjen. Nej men snälla, vänta, alltså när jag dör. Om någon pratat om någonting, familj, fritidsintresse, vad som helst, så gör jag så att det handlar om mig och tar alltid upp saker så att jag blir samtalsämnet. Jag kan verkligen inte sluta. Det här låter som ett brev man har skickat in till KP. Det låter också som, vet du vad det också låter som? Det låter som ett första besök på vårdcentralen när man säger: jag tror jag är narcissist. Jag skulle säga att det är en varningsklocka. No. Om du, när du är 12, fejkar en depression en hel sommar. Det där är helt sjukt. Den här personen är inte ensam i det. Det finns folk som, absolut, som verkligen gör allt för att stå i centrum. Ja, that's it. Steg ett är väl att uppmärksamma att det här faktiskt är någonting som pågår hos dig, vilket du har gjort, vilket är jävligt bra. Nummer två är antingen prata med någon om det, eller att säga: vårdcentralen, hej, jag är narcissist, hur gör jag? Som de två doktorerna vi är, så kan vi rekommendera samtalsterapi. Vi har testat. Och det funkar. Ska vi försöka känna känslan av att vara någon av oss i ett bråk? Tom, jag måste ta upp en grej. Okej. Ja, till exempel nu. När du skrattar åt mig. Jag känner inte att du skrattar med mig. Jag känner att du skrattar åt mig. Och jag fattar vad du menar. Och jag försöker verkligen respektera det. Och jag har verkligen försökt respektera det. Jag har inte ens kommit till vad jag ville säga. Jag känner mig inte sedd. Jag känner inte att du ser mig. Du lägger alltid dig själv först. Du skrattar åt mig. Nu fick jag inte ens avsluta vad jag höll på att säga. Och jag... Skulle jag kunna förprata nu? Är det okej? Mitt problem är, vilket jag har inte tagit upp på månader, för att jag har försökt vara en bra vän till dig. Och det är just det faktumet att du bara inte är rolig. Så jag kan inte skratta med dig. Så jag tycker att problematiken ligger mer... Men det där är jättefel. Nu avbryter du mig. Problematiken här ligger i att du inte är rolig. Du får inte mig att skratta, och det tycker jag är ett problem. Men du måste säga att jag är tråkig. Jag försöker inte satsa på humor. Hur skulle du känna om jag sa att du var dålig på smink? Min sida var väldigt toxic. Var det? Ja men snälla, jag sa att Anna, jag inte skratta för att du inte är rolig. Det är du som inte får mig att skratta, och det är det. Okej. Cut. Goodbye. Vi fan, hejdå. Tänk om man... Tänk om alla tror att vi är toxic som fan. Vet ni vad? Då får det vara så. Tack och hej. Leve pastej. Ses i nästa avsnitt.